Det sägs att vi har fått frihet. Men polisens våld när vi demonstrerar. Chefernas våld när vi tvingas slita sönder våra leder. Stressa sönder våra hjärtan och bli utbrända. Vi ständigt är rädda och på vår vakt. När det snarare är regel än undantag att våldtäktsmän frias medan våldtäktsöverlevare fängslas i skuld och skam och hamnar i ett polisregister fyllt av kränkningar och hån. Det rasistiska våldet med en eskalerande mängd attacker på moskéer och tältlägrade EU-migranter bor. För att inte tala om hotet om beräkning av Sorgenfrilägret. Ordningsmaktens våld. När en 9-årig pojke misshandlas av en ordningsvakt och ordningsvakten försvaras av sina kollegor. Alla som är utsatta är det enbart av den enkla anledningen att några få får profit av deras fattigdom. De rika sparar rika enbart för att andra är fattiga. Feminister, alla tittar feminister, siffrar, beräknar och paragrafer. Vi måste ta våra liv och skapa ett samhälle utan våld, utan klass, utan rika och utan fattiga. Där det inte finns några förlegade könsroller och där rasismen är krossad. Ett fritt socialistiskt samhälle där vi folket är fria och själva styr. Där vi folket är fria och själva styr över våra liv, över våra gator, i vårt Lund och över hela jävla världen.